Hallå, hallå. Jag är tillbaka med ännu en commentary och ja, idag är det dags för svaren på frågorna när alla väntar på Q&A. Äntligen. Jag vet ju jag är en dag sen, men jag har haft lite annat för mig och ja, skitsamma. Nu är det bara dags att börja då. Första frågan. Vad är det bästa med YouTube? Det börjar stort på en gång. Det bästa med YouTube? Ja. Vad är det bästa med YouTube? Det är askul att bara göra videos och lägga upp. Bara det är ju det bästa nästan. Men vad ska man säga mer på det? Ja, det är väl att se all respons från er helt enkelt. Det är väl det bästa med YouTube. Och när man är riktigt nöjd med en video. När man bara lägger upp den och bara den här videon är jag fan nöjd med. Det är det bästa med YouTube tycker jag. Så att ja. Jag vet inte mer. Jag tycker det är ganska bra svar. Nej, men det är typ där. Det är det bästa med YouTube. Så att ja. Vad heter du på PS3? X-Utter. Och ifall ni vill bara adda mig. Men jag kör typ aldrig PS3. Så att ja, men det heter jag. Jag har flera accounts, men mitt själva main account är X-Utter. Vilken stad / håla / by bor du i? Kumla. Det ligger ungefär vid Örebro, ifall ni vet var det ligger. Jävligt liten stad, händer inte mycket. Men jag vet inte, jag trivs ganska bra där. Här har jag bott här jävligt länge. Så att ja, det är väl en helt okej stad att bo i. Eller håla är ju mer egentligen faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Varför heter du spelstationen Main? Ja, från början var det tänkt att det skulle vara en community-kanal som flera skulle ladda upp på. Och ja, vi hade ju några stycken i början, men jag vet inte, det vart väldigt dåligt engagemang från folk och det vart mycket tjafs och sånt där. Så jag tänkte, nej fan, jag skiter i det här, utan nu kör jag den här kanalen själv. Därför heter jag spelstationen Main. Så att jag har inte orkat byta namn bara, men ja, det är därför. Det var en community-kanal från början. Men ja, så kommer vi byta namn i framtiden antar jag. Men jag vet inte, jag har inte tänkt så jävla mycket på det. Jag tror inte namnet är så viktigt ändå egentligen. Inte för min del i alla fall. Det är fortfarande jag är ju jag. Namnet är namnet. Nej, men om man ska säga. Så att ja, det är därför. Grattis, tack så mycket. Vad är ditt favoritkod? Mitt favoritkod? Jag skulle nog säga Black Ops 1 faktiskt. Eftersom att det var mitt första kod och jag vet inte, jag hade nog roligast när jag körde Black Ops 1 faktiskt. Jag var liksom noob. Tänk att jag var noob. Nej, jag var noob på Black Ops 1. Alltså nu började jag precis starta och köra COD liksom. Och jag var jävligt dålig. Men jag hade jävligt kul också. Det var det som var grejen. Alltså när man blir bättre och bättre på COD. Det är liksom, COD blir tråkigare och tråkigare desto bättre man blir. Det är så det funkar helt enkelt. Så att ni som är noobs, det är lite tur för er faktiskt. För att det är roligare när man är väldigt dålig. För man bryr sig inte om någonting. Utan det är liksom bara, man kör bara på liksom helt enkelt. Men ja, jag hade nog väldigt roligt på Black Ops 1. Jag lade ner väldigt mycket tid på det här spelet. Så att jag skulle nog säga det. Har du något djur? Jep, jag har en katt. Findus heter han. Han är ganska värdelös. Det enda han gör är typ äter, sover. Och så springer han ute liksom. Så jag vet inte riktigt vad han har till. Men jag har en katt i alla fall. Jag hade en underlat, en fågel för några år sedan. Men den dog så att ja. Just nu har jag i alla fall en katt. Han är ganska värdelös som sagt. Men ja, nästa fråga. Kan du livestreama GTA 5? Nej, tror inte det tyvärr faktiskt. Jag har för dåligt nät för att streama, så är det bara. Tyvärr. Annars skulle jag lätt göra det, men mitt nät håller inte riktigt. Så att, sorry. Det blir ingen GTA-stream. Pizza eller kebab? Ja, det här är fan svårt alltså. Här är svåraste frågan hittills. Pizza eller kebab? Båda är jävligt nice, men jag skulle nog säga kebab. För, alltså kebab-tallrik med vitlökssås är ju så jävla nice. Så att pizza är väldigt gott med, men nej, kebab är nog liksom snäppet över där. Så det säger jag nog. Hur gammal är du? Jag är 19, fyller 20 i mars. Så att ja. Vad har du för kaffemaskin? En, ja vad fan är det? Det är väl en gammal Philips. Den är väl helt okej ändå. Den gör jobbet om man ska säga. Det är inte världens bästa kaffemaskin, men den gör jobbet helt enkelt. Och ja, den är helt okej, men jag ska nog köpa en ny faktiskt. Grattis, tack. Nu låter jättedrygt, men tack. Tack så mycket. Vilket spel tycker du är bäst / bra? Vad menar med det? Alltså bäst. Alltså, of all time är det bäst just nu. Just nu, GTA 5, helt klart. Om man ska säga liksom, of all time för allt. Alltså, vad kan det här vara egentligen? Mitt favoritspel någonsin annars. Det är väl typ
San Andreas. Det spelade ju sönder när jag var liten. GTA San Andreas, ifall ni som är lite äldre vet det. Ja, det skulle jag säga liksom sen förr då. Men just nu så är det GTA 5 helt klart. Vad har du för mikrofon? En Blue Snowball. Ja, de flesta har ju det. Den är ganska bra. Det är ju egentligen musikmick då, men ja, de flesta använder det till sina commentaries och sådär. Den är ganska bra, den är rätt dyr. Jag menar, jag vet inte om det är egentligen värt det kostar. Den kostar runt 1000 spänn, så jag vet inte. Den är ju bra, men jag vet inte om den där... Ja, det finns ju mycket bättre mickar där ute, men helt enkelt. Men jag är ganska nöjd med den, så att... Jag ska nog bara köpa ett popfilter, sen är jag nog fullbordad när det gäller den micken. Vilket spel tycker du är årets bästa spel? Årets bästa spel. Ska se, det här året, vad kommer det ut för spel som jag verkligen var glad över? Black Ops 2. Det var väl kul när det kom ut, men liksom det kan man inte ta som årets bästa spel. Det förtjänar inte den titeln. Jag kommer knappt ihåg vad det är för spel som kom ut i år. Jag vet inte om det var något superspel. Alltså det är väl typ... Jag skulle säga GTA 5 där faktiskt. Det är nog årets bästa spel. Det kommer nog förmodligen ligga väldigt högt på den listan med. Det är lite fail ändå att de inte har släppt det till PC då, men... För då skulle jag garantera att det var årets bästa spel. För det spelet är så jävla bra gjort. Alltså, bara all tid de har lagt ner på det här spelet. Det är liksom... Ja, det är 1000 sidor manus på det här spelet. Det är flera 100 miljoner liksom som är nedlagda på det där. Och de har dragit in hur mycket pengar som är... Alltså, det enda som de failade riktigt hårt med, det var väl multiplayer ändå. Men det kan man ju förstå också. Jag menar... Tänk själva, 20 miljoner som ska spela samtidigt liksom. Jag tror inte servrarna håller riktigt på det. Men det skulle jag säga är årets bästa spel. Och det kommer förmodligen ligga väldigt högt på den listan också. Om inte blir det till och med. Men ja, det var alla frågor. Så att jag får tacka alla som har skrivit en fråga. Och tacka alla som stödjer min kanal helt enkelt. Det är väldigt kul. Jag uppskattar det verkligen. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Sorry för gameplayet. Det var jävligt skräpigt. Men jag är ingen bra Battlefield-spelare. Alla vet att jag är... Kodnörd och kodgud. Nej, kodgud, så är det. Nej, det är jag inte, men... Nej, så jag är ingen bra Battlefield-spelare, men... Ja, det var bara viktigt att ha ett gameplay just nu för den här Q&A. Liksom, ni kan ju inte kolla på en svart skärm, liksom. Det är inget roligt. Men, ja, i alla fall, det var väl typ allt. Jag har blivit lite segt med videos de senaste dagarna, men... Jag vet inte, jag har haft lite annat för mig, men jag ska försöka få upp en video varje dag. För jag har ju faktiskt lovat det, och... Jag vill gärna lägga upp en varje dag, men det är inte alltid man hinner där, utan det blir lite massa annat skit. Det är som att tappa bort min telefon nyss. Hade den i 5 dagar, så tappade jag bort den på en fylla. Så att den försvann. Men ja, i alla fall, det var väl typ allt, så att ni får ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Vilket är förhoppningsvis imorgon då. Hej då, hej då.